mina vänner, mina tittare, mina kära tittare, vad är det som händer? Jag ska dra till stan nu med Theo. Han sitter där. Jo, kom. Nu drar vi. Vi skulle ha gått jättelänge sedan, men vi väntade på en leverans och den kom efter typ 3 miljarder år. Men nu har den kommit, nu är vi glada och nu drar vi. Let's go. Den här dagen är så jävla nice, ni fattar inte. Shit. Det är så många som har frågat mig och det är så många som har längtat till den här dagen. Jag har gjort det. Gissa vem jag ska träffa idag och gymma med. Jag vet. Jag ska träffa fucking Joppe. Joppe min B alltså. Han har gått i skolan i Afrika i 1 år. Och han är äntligen hemma nu. Han kom hem för typ så här, ja, några dagar sedan typ. Fan, den här bilen kör långsamt. Vad håller han på med? Det ska bli så jävla kul att träffa Joppe. Vi ska gymma och vi ska grilla sen hos mig. Det kommer bli så jävla kul. Vi är klart att vi ska grilla hamburgare. Det kommer bli så... Många saknar Joppe och många frågor om Joppe och grejer. Så jag tänker så här, vi kör en Q&A med Joppe sen när vi grillar. Vi ska gymma, vi ska grilla, jag ska till stan nu. Det kommer bli så jävla bra dag. Hoppas ni taggar med vloggen, glöm inte att lämna like, prenumerera på kanalen om ni är nya. Så kör vi igång, let's go! All right, vi är i stan nu och, eller vi är i TC nu skulle jag kunna säga. Ja, det är vi. Och vi träffade på de här herrarna. Tjena! Kolla. Okay. Vad är det? Kommer du nu på YouTube eller? På mina skor. Du är kungsamtan. Tjena Ile! Tjena Theo! Kolla! Samuel, alla din tröja. Tjena Theo! Okej, okay. Ja, han sa fan Theo till mig. Okej, okay, kolla. Daniel har min t-shirt. Julle och Theos jacka. Samuel, och mina skor. Och Theos skor. Samuel, jag försöker lämna tillbaka den här tröjan. Kung. Nej, och du, Daniel har inte sina skor eller? Ja. Jag får med mig i vloggen. Ja, så är det vloggen. Du gör något riktigt sjukt. Ni måste göra content, så ni måste göra det. Ni måste göra någonting så att så folk liksom vill kolla på. Någon mer sjuk än mig? Content, precis. Kan ni göra riktigt sjukt? En åker ner för rulltrappan i mitten där. Kan ni göra det? Kan ni göra det? Jag kan göra det. Ja, det ser lite fad ut, men ni kan inte göra något så. Alltså jag vet inte att du ska göra illa dig. Tjena, nu är vi på Kungsholmen tror jag, eller är vi det? Kungsholmen. Yes, Stockholm City, vad händer? Nej, jag är så jävla taggad alltså, träffa Joppe sen. Vi ska gymma, dock, alltså när man alltid gymmar med Joppe, då är det tuttar som gäller, det vet ni, det är tuttar, det är inget annat. Ni vet liksom. Ja, jag vet, jag vill köra det egentligen, men jag körde tuttar igår, så... Jag har träningsverk som fan, men jag funderar på om man typ ska köra lite tuttar bara för så här Joppes skull, för han kommer vilja köra det. Joppa har inte gymmat mycket alls nu när han varit i Afrika. Han kommer att köra det. Jag kommer att köra armar tror jag. Armar eller rygg. Eller ska jag skrälla och köra ben? Jag vet fan, jag har ingen aning vad vi kör. Men sen ska vi i alla fall hem och grilla hamburgare. Det kommer bli så jävla maxat alltså. En grillvlogg med gym och med Joppe. Alltså det är så många som har saknat det här. Och det är så många som har frågat efter och längtat efter det här. Så nu får ni äntligen. Och det tror mig, det här kommer bli så nice. Det kommer bli så nice. Baja. Tjena, jag har varit på Kungsholmen i typ 35 år. Det där får inte jag filma någonting. Vi har varit på Noccos kontor, eller vi softade med Louise där från Nocco. Och vi gick runt där och bara chilla. Vi softade lite. Det var typ det vi gjorde egentligen. Nu ska vi dra till stan. Eller det här är, alltså jag menar, klassas det här som stan? Ja, oja. Alltså nu är vi i Kungsholmen. Och det är en del av stan. Det är fel sida. Men Joppe är på väg till stan. Vi ska, jag vet inte om vi käkar någonting innan vi gymmar. För jag har bara käkat frukost och sen tagit en bar typ nu. Jag har inte ätit någon lunch. Och man ska ändå gymma med Joppe. Jag känner såhär, man måste ändå äta någonting såhär. Jag har till bapp annars. Ska vi? Ska vi? Skitsamma, vi ska gå på tuben här nu. Så vi ser om vi kan ta oss någonstans. Uff. 4 sätter, vad händer? Men ring aldrig. Det kan bli så att vi drar och käkar hamburgare innan vi gymmar. Och sen efter vi gymmat. Oh my god. Sen efter vi har gymmat så käkar vi hamburgare igen. Så det kan bli så här double hamburgare då. Kanske. All right, fram i TC nu och igen fram i TC. Alltså, ja tjena. Det är det enda stället vi hänger på Daniel. Ja. Hur mår du Daniel? Jag mår bra. Fan, vad äckligt det där var. Grejen är såhär, Joppe älskar hamburgare, han är kär i hamburgare. Alltså jag tror inte ni fattar kärleken för Joppe i burgare. Alltså det är någonting han verkligen skulle kunna gifta sig med. Och grejen är såhär, det finns en jättenice restaurang som heter BAP. Daniel visar mig såhär, sköna boys som jobbar där och tjejer. Ja. Så jävla bra mat och god mat, är helt sjukt. Och vi tänkte ta med Joppe till BAP. Och bjuda dem på lite BAP, lite burgare. Lätt. Och sen ska vi käka lite burgare, jag och John ska då gymma. Jag vet inte vad vi kör. Och efter vi har gymmat så ska vi grilla hamburgare igen. Så det blir så här dubbla hamburgare, det blir så här, det blir sjukt. Hoppas verkligen John kommer digga det. Han vet ingenting. Jag tror han kommer tycka det är riktigt nice alltså. Det är riktigt gott verkligen. Så jag ska ringa upp och fråga vart den är. Ska säga bara när han kommer bara, vi ska då till BAP och käka burgare. Jag köpte ett citybike-kort här för typ, vad var det? Kanske typ så här
Vad var det? Två månader sedan typ. Mer, ja, ja kanske. Ja, det är två månader sedan ganska exakt. Så jag, Theo och typ så här massa andra polare, vi köpte så här citybike-kort. De här gäller typ i oktober tror jag. Så man kan posta upp sina cyklar vart som helst i hela Stockholm, inte vart som helst men så här på många olika ställen. Så jag tänkte ta en bike här och visa vad jag kan, vad den går för liksom. Vad den går för. Vad säger du Daniel? Jag tycker det blir fin åktur fan. Bra cyklar. Vi är mitt på Östermalmstorg och väntar på Joppe liksom. Man måste göra någonting så länge med. Norrmalmstorg. Vi vad du vill. Vad du vill. Tjena. Men alltså jag hatar folk som man, vem cyklar med sadeln här uppe? Det är ju skitont att sitta så här. Nu får ni se sjuka tricks med Samuel V2 in i stan här mitt på Östermalm. Nu kör vi. B-roll, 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 B-roll. Provkör Samuel. 500 spänn. Okej, så vi bara sprang på en lambar helt random. Och nu ska jag tydligen åka mer. Det känns fett spontant. Jag har aldrig åkt det hela mitt liv. Men du ska skjutsa mig. Absolut, det kommer bli din livsride här. Det är så. Innan du åker, vi måste ens kolla om du får plats i den här lilla jäveln. Får jag plats? Om han får plats med den där gansen. Då borde jag få plats. Ja, det här kommer bli sjukt. Nu, jag hoppar in. Jag vet inte om jag lever efter det. XC Sweden. Ja. Jävlar, ja, jag tar med mig. Nu kommer jag dö. Jag kommer dö alltså. Fan vad nice. Ja, det här är som en dröm, helt ärligt. Eller hur? Ja, för fan. Vad är det? Det är en Gallardo, eller? Ja. Jävlar. Gallardo, 660 hästar. 660 hästar, och ni hör, det här är sjukt alltså. Det man gör, man flyger så här bak i ryggen så här. Ja jävlar, jag överlevde. Det där var kul. Det var nice. Det där måste vi testa Daniel. Jag har redan gjort det. Du har det? Nere i Tyskland. Lambo. Du har inte testat. Ja, det är din för nästa gång. Nästa gång ja. Ja, fy fan. Nej, det var kul. Om ni vill åka Lambo, då är det dit. Då är det hit ni kommer. Vart står ni? Berzelii park. Varje dag mellan 13 till 18. Kommer ni hit och så kör vi lite Lambo eller lite hummer. Det är hummer också. Den där var jävligt fet. Så det är bara kom hit och bara ta en ride om du vill. Jävlar, schysst. Ja. Joppe är tillbaka! Du åkte Lambo precis. Hörde det? Fett spontant. Jag fattar inte vad du menar med Lambo. Jag kopplade inte att det var Lambo. Ja, det var fett spontant. Hemma i Sverige, hur känns det? Det känns asbra. Det gör det? Mm. Ja, jag är klar med att känna, men sluta det. Hur mår de här? Vi gömmer det. Vi gömmer det. Sampe, ja. Legenden över dem alla. Jag är det. Är det jag? Du är legenden över dem alla. Kungdomsman. Tja! Kasper, trevligt att träffas. Kasper. Vi kan lägga en till. Men hur känns det att vara hemma i Sverige, Joppe? Alla har frågat. Det känns alltså bra. Det är så. Jag har inte kunnat gymma. Jag har inte kunnat grilla. Ja, det är de två. Ja, det är de två grejerna. Men jag känner så här, när vi ska göra till BAP nu, även om ni känner sig eller. Ja, men jag snackade om det förut. Vi ska käka burgare som pre-workout liksom. Och sen ska vi gymma och sen ska vi det här. Sen blir det burgare ikväll efter workout. Ja, exakt. Så det blir liksom mycket burgare. Okej, jag skulle säkert kunna alltså burgare innan och efter ett pass. Då har jag säkert tagit ett halvår utan gym liksom, bara på ett sånt pass. Ja, det är så effektivt, alltså det går bara rakt in i tuttarna liksom. Och kagen. Ja, och kagen. Men det är mycket frågor om Joppe och vad han gjort och grejer, så vi kör en liten Q&A sen när vi grillar typ. Mm, det är väl skitbra, så där får ni reda på lite allt möjligt där sen. Alltså jag har fått så jävla mycket frågor vart du är, när du kommer tillbaks, vart är gillvirusen med Joppe, hänger inte det var länge. Jag bara, ser ni inte att han är i Afrika eller? Jag har sagt det så här hur många gånger som helst. Alltså jag får frågor hela tiden vart jag är, det var någon som skrev bara, är du i Marbella? Jag bara, va? Alltså skojar du? What the fuck? Ja, Marbella och Kenya, jag vet inte om de är så lika varandra. Det är långt ifrån varandra, jag lovar. Nu ska jag bjuda dig på en fin burgare. Får vi se hur det är. Så jag undrar vad Joppe bänken nu. Du vet, alltså han har inte gymmat typ någonting va, eller? Jo, alltså jag gymmade för inte länge sedan. Men det var ju första gången på ett bra tag liksom. Ja. Det var inte så kul. Jag var inte stark. Du kommer vara stark i mig och det är typ första gången du är starkare än mig i bänk. Men ja, okej, nu ska vi se lite transformation bilder. Det kommer upp på Joppes Instagram också, men ni får se det så här preview här. Så får se. Okej.
Det här är två sommar sedan. Ganska bra form liksom, ganska liten. Och det här är tre månader sedan. Nej. Jo, det är inte lika gym. Ja. Det är inte okej. Nej. Vad är det som har hänt? För mycket bash, för lite gym och för mycket lall. Här kom min burgare. King, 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 king. Ja, det är gott. Som, ni kan den, det är gott. Joppe tog en dubbel tryffel. Finns det kita? Han fick min dip. Ja, det ser bra ut. Äkta cheddar. Hej, min dip. Ja, det ska du vara äkta cheddar. Och vad tog du? Jag tog en vanlig tryffel. Och tryffel här också, bästa. Jag vill se Joppes reaktion. Om det är Ica cheddar. Det är inte Ica cheddar, det är det jag och Joppe älskar. Men tydligen ska det här vara bättre cheddar, jag vet inte. Joppe har aldrig käkat här. Så vi låter han dra ett test. Det är riktigt gott tycker jag i alla fall. Jag skulle säga att det är ett bra studs i brödet alltså. Studs? Ja, det är studs. Det är liksom det är färska bröd alltså. De bakades, tänk att de bakades i morse. Det är sjukt. Fina dubbelpuckar. Ja, det är en del tugga där. Oj. Kladdigt munnen, det ska det vara. Oj, oj, oj. Det här var bra. Det var bra. Köttet bara smälter i munnen. Ja, det gör det. Lite smårött och liksom stekytan är lite krispig. Extremt bra den här vita såsen här. Väldigt fin. Osten var väldigt bra, även dock fast inte var Ica. Löken liksom lite så här söt, syrligt. Bra stekytan på den också. Så vi brödet också. Jättefin lite hårdhet där, men samtidigt studsigt här uppe. Väldigt mjuk att tugga igenom. Det var som att tugga igenom liksom en smält guld. Smält guld? Ja. Är det grisigt? Men det ska vara grisigt. Det är det vi pratar om. Ja, det ska inte vara sexigt eller hur? Man käkar inte burgare med bestick. Jag känner att det här med bestick och servetten, det är egentligen bara skit. Alltså, det är liksom, man ska inte käka med bestick. Det här ska tryckas in liksom. Med händerna. Med händerna. Ja, det ska jag också nu. Så tjena. All right, så är vi på gymmet och nu, tjena. Nu är det dags. Nu är det dags. Joppe, när var det gymmet senast? Det var ganska nyligen va? Det var inte länge sen. Det var typ så här en vecka sen. Okay. Fast dock innan typ så här för 3 veckor sen, det var kanske 4 månader. Nej. Körde du ingenting? Nej, alltså, jag hade uppehåll på typ så här tre månader. Alltså what the fuck, vi måste få jobba upp historien. Alltså grejen är så här, när inte John har gymmat på ett tag, det är så här, eller annars också, då ni vet vad han kör. Eller måste jag ens säga? Nej, det får inte säga. Tuttar. Tuttar. Självklart. Självklart tuttar. Tuttar och hamburgare, det är så här din Instagram. Ja. Och lite bänkpress, typ så här, ja, eller? Men det är typ en av få saker jag är bra i livet. Det är ju att köra tuttar och äta burgare. Jag är bra på att äta och träna bänkpress typ. Ja. Och det är kul det man är bra på liksom, så jag kör det. Men är du fortfarande bra på bänkpress i frågan? Ja, nej det är ju inte. Det är ju inte. Nej. Men ja, det kommer gå snabbt tror jag. Då så, jag ska köra armar då, för jag körde bröst igår, fett mycket träningsverk. Så tyvärr kan inte jag göra bröst. Alpsig glider in här med kostymbyxor. Tja, jag glider in här. Jag var på jobbet och mådde piss, så där kan jag bara massa jävla ingefära te. Och jag hade inget med mig, så jag körde Samas Roider-tröja. Kostymbyxor. Så vi får se hur det går. Det är bara liksom chilla lite, pumpa lite biceps, kanske med Samuel, filma, ha det kul. Det här är, ja det är lalligt, men så är det. Det är alltid så här typ lall när man kör, jag vet fan vad som händer. Det är alltid lall, men så ska det vara. Nu fyller på lite vatten, sen kör vi igång med lite bickor och trickor. Vad händer? Hur går det? Det går skit. Eller det går ju som förväntat, men det går skit. Vad är det då? Alltså jag ligger typ 25-30 kilo under vad jag brukar ligga på i allting. Det är en like. Bra GG. Det kommer snart. Det kommer snart. Liksom började och lite allt möjligt. Sen blir det börja efter. Han kommer ju gaina som fan i natt alltså. Alltså i natt så, jag kommer vakna stor. Ja. Jag kommer ett monster. Ja. Du kommer ju tro att jag sitter och tryckt steroider hela natten. Exakt, så det är lugnt.
Ja du. Där bra. Tjena, nu är vi med klart och jag vet inte, mitt pass var typ, det funkade. Jag fick duktig pump, alltså gick det för det? Ganska bra. Jag fick alltså, också bra pump liksom, men ja, det gick ju som styrkan gick. Kanske inte satt där, men pumpen. Ja, verkligen, den pumpen fanns där. Ja. Du då? Alltså jag bara kände, fuck nu kör vi, för jag hade druckit en kopp ingefära te innan. Och så fort det började pumpa så bara kände liksom halsen bara tjockna. Ja, Alves är lite sjuk. Alltså man ska inte gymma det. Jag skulle inte gymma det om jag vore du. Speciellt när det låter halsen, det är då man verkligen inte ska gymma. Han är ändå där. Det känns konstigt att gå till gymmet och sen så bara stå och titta på någon annan kör. Då kan man lika gärna köra några curls liksom. Ja. Mix råkade han upp med mina hörlurar så var han tvungen. Ja, och då finns det ingen så här fan utväg. Ja, skitsamma. Vi ska in på Hemköp nu. Den klassiska, vad är det, Östermalmshallarna? Ja. Den här, jag vet inte om ni som är riktigt så trogna tittare, ni har sett när vi har suttit och knäppt så här Noccos utanför Hemköpen här i sofforna. Dock, sofforna är borta! Vad fan är det? Vi har haft bra soffor, de är liksom utsuttna för att vi har suttit så mycket i dem och druckit Nocco från den här Hemköpen. Och nu är sofforna borta och det är Åhléns här istället. Jag vet inte vad jag ska säga, jag kan visa det här. Det är så jävla sorgligt. Här var sofforna, här var de. Om ni minns dem, de var där. Men nu är de borta. All right, nu går vi in på Hemköp här. Här har vi handlat mycket, kan jag säga. Så sponsa oss om ni ser det, om ni jobbar här, om det går. Vi ska köpa glass. Vi ska köpa glass och lite hamburgare, för vi ska hem och grilla. Det här är inte ICA. Nej, jag vet. Vad gör vi det? Alltså, jag tycker... Vi är på Hemköp, så vi får ju bara brösta. Ja, vi kan inte. Kan ni filma så att jag blir annars för misshandel? Jag tycker inte ICA-osten är så god. Jaha! Nej, men alltså, den smakar typ plast. Kapp. Ja, vi har typ handlat klart nu. Det är bröd, det är ost och det är... Köttbullar. Fan, det är blomman där. Ja, det är blomman igen. Blomma. Ja, det får vara en blomma. Det får vara en blomma. Alltså, ja, verkligen. Vi kommer inte bort från den. Så, den följer efter oss. Ja, den vill någonting. Ska vi ta några veganska burgare inte? Nej, exakt. Nej. Nu drar vi hem och grillar i alla fall. Jag har en batteriplupp. Den blinkar rätt i alla fall. Så nu kommer kameran dö när som helst. Så nu drar vi hem och grillar. Tjena, syns du hemma hos mig? All right, vi är hemma hos mig nu. Och klockan är 23:50 som ni ser. Klockan är väldigt mycket. Folk sover i huset, men jag och Joppa Alpsi här, vi ska inte grilla. Häng med ut. Väldigt hemtrevligt här. Här ska vi mysa, här ska vi må. Weben är på plats där, vi ska tända på den och så vidare. Men vi känner så här, det är lite för mörkt där ute, eller? Och det vi behöver, en studielampa. Jag har två, en har gått sönder, jag vet inte om ni minns det när jag gick sönder. Men vi hämtar ut ena studielampan, softar här och grillar lite hamburgare. Det här är nog den som funkar, tror jag. Såja, kolla, vi har redan ett kryp där. Det blir asnice ju. Content. Hej, välkommen till Alexander Grillar. Idag ska vi göra lite kyckling och ris. Tydligen sover typ alla i området, det är mitt i veckan. Min farsa sover, min brorsa sover, han ska upp tidigt. Det är bara min morsa som är vaken och sen är vi. Så vi kan inte tjoa och kimma så jävla mycket. Och Joppe, du kan inte skrika när det är mycket ostar och grejer. Nej, jag vet, men jag skriker inombords. Ja, han får skrika inombords. Jag vet inte, alltså om ni har sett innan när han skriker av alla ostar och bacon. Åh, titta! Åh, det bara rinner ost! Tyvärr blir det inget sånt den här videon, men han skriker inombords. Ni får se någon reaktion, kanske så här mini, vi får se. Men nu tänder vi upp grillen och gör vår grej, eller? Det gör vi. Ja. Vi kör. Vi kör. Kör, John, hur går det? Det går bra. Nu har vi delat upp här. 1 kg, 8 Paris liksom kör vi. Och sen kör vi... Ja. Vi tänker liksom en dubbelburgare var, kanske 2 till Alpen, för han har inte käkat på taget. Jag är lite hungrig. Vi är redan dammat. Du har dammat en dubbelburgare. Vi gör en dammburgare. Varför inte till? Verkligen. Du delar upp det väldigt snyggt. Och det var som jag sa innan, alltså, det blir jävla liv om någon skulle få en större bit. Någon centimeter mer, det blir jättejobbigt. Ja. Liksom, det blir liksom, det är som att dela upp pengar. Ja, exakt, det är det. Det här är pengar. Ja. Lätt. Så nu ska vi bara krama dem här och... Ja, det var börja. Så. Men tipset där då, vad var det där? Jag tänker liksom att vi kör ganska platta och tunna liksom, så vi får bra med grillyta, där smak sitter, salt, peppar, ganska enkelt. Och jag har precis snackat om det tidigare, liksom att inte trycka till dem för hårt, de ska ändå vara liksom lite fluffiga liksom. Så därför maler vi dem inte innan, vi bara trycker till dem som de är nu liksom, och sen daskar upp dem på veven. Låter som en plan, ja. Då kör vi. Så Samuel, vad händer nu då? Nu ska vi tända på grillen medans John kramar lite burgare där inne. Har vi kolat? Nej. Kolla vad jag reppar för merch. Jag kommer inte säga någonting, men ni som vet. Ni vet. Kan vi fixa lite smidigt, va? Här har vi lite kol, va? Vad är det för trevligt? Träkol? Nej, det är briketter. Men det är samma sak, va? Ja. Ja, det är lite snålt där, känner jag, va? Häller för mycket än för lite, va? Ja. Det här, mina vänner, det här ska du inte snåla med. Det är som att marinera ett kött dagen innan. Och vänder lite på det och kör igen. Låt det gå någon timme och kör igen. Sen tar vi bara en solstickan här, en 3 stjärnor. Och bara...
droppa den lite lätt sådär. Får se om den gör sin grej helt enkelt. Man kan väl vara två. Eftersom det är... Det är bara tre stjärnor liksom, det är inte fem. Och så gärna, har man lite bånge så tutar man på ännu mer nu. Det har jag, så vi kör. Vad kul att höra. Mm. För liksom den här extra effekten i livet. För liksom tändvätska smakar ju ändå Benne, och Benne doftar ju gott. Så att... Benne doftar gott. Och det är en Weber vi grillar på, det är en Weber Master Touch va. Det är kolgrill. Och det är väldigt många som skickar bilder och videos med när ni grillar på en gasolgrill på en Weber. Visst, det är en Weber, det är coolt. Wow, det är nice. Men tro mig, det är, har ni en kolgrill, då får ni en extra tumme upp av mig. Fortsätt skicka in DMs och bilder och snaps på era grillar, det är coolt. Det är kul att se. Om ni har en Weber såklart, annars kan ni bara strunta i det. Gärna kolgrill, då får ni en tumme upp av mig. Gasol, ja det funkar, men det här, kan det bli bättre? Jag tror fan inte det. Ändå stor shoutout till grabbarna som fick jag, du vet, i vintras, i typ, från Arvidsjaur i typ så här 27 minus. Ja. När de står ute och grillar och bacon. Just det! Det gjorde de. Riktiga boys faktiskt. Alltså jävlar vilka tummen upp. Tumme upp till er. Vi låter den här jäveln stå och bara göra sin grej. Vi går in och kollar och går för jobba om en stund. Så hörs vi när det är dags att daska på köttet på grillen helt enkelt. Show. Tjena. Nu är vi ute. Vi har grillen börjar göra sin grej. Köttet är på plats. Bra jobbat John. Tack. Väldigt fint. Ja, vi låter den glada lite kanske. Ja, men en femma typ. En femma verkligen. Ja, sen är det dags att bara smälla på den här va. Inte på med locket bara, låter det gå loss. Och sen på med gallret så att gallret blir varmt. All right, det som händer nu är att Joppe råkade skicka på alldeles mycket tändväska. Berätta. Ja, nej men kolla, jag tänkte att man måste marinera grillen lite med lite tändväska så det blir lite fjutt liksom. Skulle vi bara köra liksom, och då sitter du på en sån här va. Så att, den här korken som gör sig. Exakt, en liten. Så att du liksom, om man bara häller så droppar det bara, så man måste trycka liksom. Det vi inte hade märkt att när du tog bort locket så hade den här hängt med locket. Så det var liksom bara ett stort hål. Så nu bara hällde på liksom. Och så trycker jag såklart. Och då bara forsar halva flaskan alltså, hela, ut. Hela veben höll på att grilla upp. Eller höll på att hällas upp. Och det sjuka att jag fick allt på film. Som finns på min Insta-story. Och Insta-storyn finns kvar nu. Om ni kollar på videon tidigt. Så in. Sampet på Instagram. Kolla Insta-story. Alltså den finns kvar. Det var... Alltså där under grillen, och det var, alltså det var typ, det var överallt. Två meter. Det brann typ. Mycket, och det, ja, lite säkerhetsrisk där, men ska man grilla så ska man grilla ordentligt. Ja, jag vet inte vad som hände, men ja, fan alltså. Men nu fick den en rejäl marinering. Nu, ja, nu ser glöden fin ut, så... Vi daskar på våra burgare va? Ja, det gör vi. Jag hämtar bara sån här ching-chong grej. Kan okay, Joppe, du får ära annat. Och sen är det där ljudet är ju jävligt viktigt, eller hur är det med det? Ja, men det är ju extremt viktigt ljudet ha. Ja, häng med här. Så måste vi få med micken liksom, och ljudet är extremt viktigt, så ska vi få ett fint fräs nu. Annars är det liksom inte riktigt varmt, och eller så grillar du på en landman i antingen eller. Så är det bara lyssna. Väldigt fint ljud. Vi får inte samma själva, men ja, det där är väldigt godkänt för mig. Ja, jag tycker att det är, det är godkänt, absolut. Mm. Så ni ser ju John i Top Gun All Star, så att han är ju van med att ta lite risker när det gäller... bränslen och sådana saker. Ja, det rann ju ner här under grillen och allting. Ja, jag fick ju flippgrej att det började brinna här under, där. Och John hade sprutit ut tändvätskan på altanen. Så ja, det är tur att vi inte står i lågor. Tips från Joppe. Man måste ju dra längs alltså ränderna på grillen. Ja, exakt. För annars fuckar du dem. Ja, du måste komma in undan. Sen vill du helst vill inte röra dem så mycket, så att du vill få att liksom få en fin grillyta med liksom brännränder. Så helst ska man inte flytta runt köttet så mycket. Men nu får vi se, när det är jävligt varmt. Så vi måste vara lite försiktiga så att det inte blir för bränt liksom. Ja, det jäveln mår inte så bra. Det är ju så dåligt ljus, man ser inte ens ytan liksom. Ja, men det känns så jävla bra liksom att vara hemma i Sverige och kunna stå här vid grillen igen liksom. Och ja, men bara få känna den här lukten liksom av nygrillat. Viktigt mosten va? Det är extremt viktigt mosten. Nästan det viktigaste. Ja, det är absolut, definitivt. Ja, vi går in och kollar och går på Samuel. Ja, IKOS hemma! Ja, IKOS hemma. Nej. Jo. Som lagt på den. Ja, det är bara lasta på direkt. Det är inte många, det är... Nej, de är viktiga. Det är tre. De men jag behöver inte ha. Dock, det är såna här starka. Ja, men det är chill. Jag tycker inte vi måste ha en tallrik och hämta prompt, ja. För annars kommer de bli brända. Här ska börja på. Jag lite att de ska bli lite förbrända. Eftersom grillbänden är väldigt jämn så finns det ingen svår plats att lägga dem på. Så vi lägger dem lite där så att de inte ska bli förbrända. För jag har förberett lite dåligt här. Vi har inte osten framme. Ska du kunna osta här så jag lägger på dem sen? Ja, men verkligen. Det är så jag tänker. Jag kan ju hjälpa till, känner jag. Det kan du göra. Han är fina baconskivor. Det här är bra bacon. De är riktigt speta de här. Det här, oj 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 mina vänner. Oj oj oj, det här är fina grejer. Ni missar någonting, ni som kollar på videon där. Ni måste gå och grilla själva nu efter när jag kollar på den här videon. Nej. Hejdå. Sådär, bara lägga på dem här igen liksom. Få
Ja, det är nu osten ska smälta, eller? Exakt, få en sista yta. Som vi sa tidigare var så... Det är det som är liksom... liksom charmen i det med kolgrill var att... det är just kol, men det gör ju så att den är oförutsägbar. Och i det här fallet så är kolbädden väldigt jämn. Så att det finns ingen svål ställe att lägga burrarna på när de ska vila. Och i det här fallet, eftersom vi var jävligt hungriga, så var den väldigt varm. Och då måste den... Och vi tog nog att lägga dem och vila lite så att de inte skulle bli brända. Så nu lägger vi på dem igen. Osten smälter, får sista ytan på undersidan. Och sen är vi klara. Vänta, är det dubbelost jag ser det? Det är dubbelost. Och vilka burrar är de till? Det är oss två. Ja, okej. Okay. Ja, det är oss. Ja. Oh, gott. Helt sepe, du har köpt fläsk. För det jag köpte fläsk istället för bacon. Hej allihopa, välkommen till en video. Jag tyckte de var jävligt tjocka. Det luktar fläsk, jag var fan i det här. Så jag bara springer, rotar upp brevlådan, papperskorgen. Åh, tack fan för att det är fläsk. Det blir inget bacon, John. Nej, det var ju synd. Men vi har dubbelost. Sampe kan inte handla. Vi har dubbelost. Vi har dubbelost, det är lugnt. Men att ni inte såg någonting, det var ju mer. Jag kollade aldrig baconet, jag var helt någon annanstans. Jag var... Fan! Oj! Oj. Burgers. Oj. Mm. Det här, mina vänner, det här är bra grejer. Jag råkar köpa fläsk istället för bacon dock, det suger. Så det ligger fläsk här just nu, kolla. Usch. Det är inte uppskattat. Det luktar inte gott, sorry, jag är ledsen för det. Sen har vi laddat upp med lite kaninmat, eller vad man ska kalla det där. Jag har lastat på sånt eftersom vi har inget bacon, så vi får kompensera det med lite sånt här. Nu kör vi lite grejer. Väldigt fin yta på brödet måste jag säga, bra jobbat. Mm. Var det du som fixade det? Ja, jag fixade. Ja, snyggt. Mm. Och där var jag i mitt rum och Joppa Alfsson har dragit hem och låg hem ganska nyligen. Klockan är 22 på natten så jag var tvungen att bara kinga hem liksom för ja, klockan var mycket. Det var typ den sista bussen som gick nu. Jag tänkte börja nu, jag glömmer alltid att filma när vi äter. Alltså så här, när vi verkligen trycker in början i munnen och bara säger hur den smakar liksom. Och jag glömde bort det idag också. Men jag kan säga så här, den här början var riktigt god. Alltså... Tomat på burgaren är någonting som är underskattat. Jag har alltid så här tyckt att man ska inte ha grönsaker på en burgare. Men typ sallad och tomat, det går hem. Absolut, jag tycker i alla fall. Jag tycker det var sjukt gott. Och sen baconen blev det ingenting för det var fläsk jag köpte istället. Nice, köpte fläsk, kul. Nej men alltså, de lite sammanfattning då. Jävligt kul att Joppa är hemma, det kommer komma mycket mer videos med han. Jag vet att jag har fått så jäkla mycket insta DMs och snaps och grejer bara, vart är Joppa, när kommer han hem och så vidare. Och vi skulle köra en Q&A nu när vi skulle sitta och käka, men det glömde vi bort. Och klockan blev mycket, så såg vi bara, shit, sista bussen går om en kvart eller vad det var, så vi var tvungna att jalla. Så vi hann inte tyvärr, men det kommer fler dagar, fler vloggar, Joppa kommer med, då kan han berätta lite mer. Men lite kortfattat, John har gått i skolan, eller Joppa då, har gått i skola i Kenya, i Afrika, i ett år. Ungefär ett år, om typ 10 månader. Och han kom hem för typ några dagar sedan bara. Och han har gått 2 år i gymnasiet där. Så nu går han 3 i gymnasiet liksom i Sverige. Så han har inte liksom tappat något år. Det är väl lite en kort beskrivning. Så det är därför han har varit borta, därför inte han har varit med. Men nu är han hemma, nu är det sommarlov och nu stannar han i Sverige. Ett bra tag hoppas jag i alla fall. Så det är kul. Och Joppa har inte kunnat gymma typ någonting i Kenya. För gymmen är skitdyra där. Och typ det är långt att gå och bla bla bla. Så han har typ gainat ner som fan. Men vi ska gaina upp han med lite burgare och lite gym och lite allt möjligt. Så det blir nog skitbra. Men i alla fall, jag vill bara tacka för att ni kollade på videon. Om ni diggar, glöm inte att lämna like. Glöm inte att följa mig på Instagram. Sampe vet, få in där och bara kika allt möjligt. Lägg gärna till mig på Snap. Försök vara så aktiv som möjligt. Samuel STRO står på skärmen. Bam! Så annars får ni ha fett bra. Så hörs vi i nästa video. Peace out. Tjena.